spela klart hela min den här videon, men sen så var inte min mikrofon ikopplad, så det var ingen ljud. Yay. Så nu ska jag spela in den igen. Wow. Tagning 2. Det här är inte en favorit, men jag vill berätta lite om den här för att jag ska kunna förklara min nästa favorit. Det är så att jag har blivit jättetorr runt mina ögon. Alltså det ser typ ut som jag fjällar både under ögonen och på mina ögonlock. Och jag kommer fram till att det är den här ögonkrämens fel. Vilket jag blev jätteförvånad och jättemissnöjd när jag kom på det. För att den här är ganska dyr och den ska ju liksom hjälpa mot sånt. Och jag har också märkt att mina så här linjer under ögonen, jag tror de kallas typ fine lines, har blivit så här mer synliga. Jag har aldrig tänkt på dem förut, men när jag typ har tittat in i spegeln och liksom lagt på min concealer så ser jag liksom att den här linjen är väldigt så här, att man ser den jättebra. Och det är också den här fel. Så jag är jättemissnöjd med den här krämen. Jag gillade den i början för jag trodde den var bra, men det var den tydligen inte. Den här kommer inte jag använda nu. Jag vet inte om jag ska börja använda den igen och se liksom om det verkligen är den här krämens fel, men jag är ganska säker på att det är det, för här är den enda produkten som jag använder liksom konstant runt mina ögon hela tiden. Visst, jag använder concealers, men jag testar olika liksom, och jag har märkt att det är inte concealerns fel, utan det är den här ögonkrämens fel. Så det här är verkligen inte en favorit, men en favorit är den här moisturizing creamen som jag fick i en glossbox för ett tag sedan. Jag tog fram den här ur mitt skåp för att liksom fixa till det här runt mina ögon. Så då använde jag den här krämen i hela ansiktet och så såg jag till att verkligen lägga krämen runt ögonen. Och sen dess har det blivit väldigt mycket bättre. Jag läste Natural and Organic, så att då tänkte jag att den här måste vara bra, och det var den verkligen. Den kommer från märket Now Bay och den heter Natural and Organic Oxygenating Cream Moisturizing. Och den här har hjälpt mitt så här ögonparti väldigt bra. Det blev en väldigt lång förklaring, men jag vill liksom berätta läget om de här. Jag vet inte. Sen har jag gillat en produkt från Neutrogena. Det här är deras Visible Clear Pink Grapefruit Cream Wash. Och alltså den här produkten och nästan alla produkter från Neutrogenas Pink Grapefruit-serie är så himla fräscha. Alltså när man har tvättat ansiktet med någon av de här produkterna så känns alltså ansiktet så himla refreshed. Och man känner sig så fräsch. Och ansiktet är lent och man luktar supergott. Och alltså det finns typ inget dåligt med de här Pink Grapefruit-produkterna. Jag älskar dem väldigt, väldigt mycket. Och den här cream washen har jag haft stående i min dusch. Så det sista jag gör när jag går ut i duschen är att jag smörjer in ansiktet med den här. Och när man då kommer ut så blir ansiktet helt så här nedkylt. Och man känner sig superfräsch. Och ansiktet känns så här jättebra och jätte... bara underbart. Så... den här produkten tipsar jag verkligen. Sen har typ mina armar och ben också varit torra den här månaden. Jag vet inte varför egentligen. Jag tror att det är för att vädret skiftar typ så här jättemycket. För ett tag sedan var det så här jättevarmt. Och sen blev det typ iskallt igen. Men nu börjar det bli lite varmare, så det är skitskönt. Men vissa dagar den här månaden har det varit väldigt kallt här där jag bor. Och då har min hud reagerat på det. Och då har jag använt en body butter från Victoria's Secret. Och det här är lukten Pure Daydream, vilket är Pearl Orchid and Pink Currant. Och det här är bara en superbra body butter som återfuktar huden supergott. Va? Vad sa jag? Den här body butteren återfuktar i alla fall huden superbra och luktar hur gott som helst. Så den här rekommenderar jag verkligen. En till produkt från Victoria's Secret som jag gillat väldigt mycket är deras body wash i Pure Seduction. Vilket är Red Plum and Freesia. Och den här har jag också haft i min dusch och... liksom tvålat in mig med den här. Den här produkten är helt underbar. Den luktar så himla gott. Så när man kliver ut i duschen så luktar man hur gott som helst. Och det här är en av mina favoritdofter från Victoria's Secret. Och jag älskar verkligen den här. Jag har inte hört så mycket om Victoria's Secrets body washes. Jag har mest hört om deras liksom body mists och body butters och sånt där. Men deras body washes är minst lika bra som alla andra deras produkter. Så jag rekommenderar verkligen att ni testar någon av deras body washes. Det var en lång mening. Så den foundation jag använt mest den här månaden kommer från L'Oréal Paris. Och det är deras Lumi Magic Light Infusing Foundation. Och jag kan bara säga att jag älskar den här foundationen. Det är min absoluta favoritfoundation just nu. Jag är i färgen C2 Rose Porcelain. Och alltså den här foundationen är så bra. Den gör att huden ser så fantastisk ut. Och alltså man får en så fin... glow och liksom lyster av den här foundationen. Den ger en så här dewy finish. Alltså inte matt, utan man ser lite så här. Alltså man får liksom en lyster i ansiktet.
Och det älskar jag för att min hud är väldigt torr. Så om jag använder så här matta produkter så ser mitt face helt kakigt ut. Så jag älskar verkligen den här produkten för då ser det inte ut som jag är lika torr. Sen en concealer jag använt mycket är Maybelline New Yorks Instant Age Rewind. Och den här använder jag inte för att den är så här Age Rewind, för det behöver jag inte än för jag är bara 14. Men den här täcker mörka ringar superbra. Jag brukar dra den här svampen som en upp- och nervänd triangel under ögonen och sen blandar jag ut det. Och det blir bara superfint och supernaturligt. Och jag har i färgen 210 Fair Claire. Och den är ganska ljus så jag brukar kunna använda den här för att highlighta mitt ansikte också. Så jag kan typ dra den längs näsan och typ lite så här i pannan och på hakan. Sen jag gillar en produkt från Lorac. Det här är deras Lorac Pro To Go Palette. Och den har först på den här sidan 6 superfina ögonskuggor. Jag brukar använda ögonskuggor så ofta till vardags. Nästan aldrig faktiskt. Men om man ska bort eller göra någonting speciellt så kan det vara superkul att ha lite ögonskugga. Och de här 6 färgerna är verkligen superfina och väldigt naturliga. Den nedersta raden är matt och den översta är skimrig. Och alltså de här skuggorna är så himla pigmenterade. Så de har jag gillat väldigt mycket. Och sen om man vänder på paletten och öppnar den från baksidan så får man 3 kinprodukter här. Och de här har jag också gillat väldigt mycket. Och då har jag speciellt gillat den här bronzern. Jag håller den upp och ner. Och den är verkligen super super fin. Den är så himla pigmenterad och den ser väldigt naturlig ut på kinderna. Så den är använt för att liksom värma upp mitt ansikte lite. Och göra så att det ser ut som jag är lite mer brun. Och sen har jag också använt den här rougen längst ut som heter Coral. Och det är verkligen en super super fin korallrosa färg. Den är ganska skimrig vilket gör att man får en fin lyster i ansiktet. Och så den här paletten i helhet har jag älskat den här månaden. Sista sminkprodukten jag har är en mascara från Oriflame. Och det här är den enda produkten jag har från Oriflame och jag gillar den väldigt mycket. Det är deras Wonder Lash Mascara. Och det här är en av de bästa mascarorna jag har, helt ärligt. Borsten ser ut så här, den är väldigt enkel och bra borste. Den är ganska så här böjbar. Den här mascaran ser supernaturlig ut, vilket jag gillar. Jag älskar att ta den här liksom på vardagar. Den är också lätt att tvätta bort, vilket jag gillar. För det är jobbigt att ha så här mascara som sitter så här stenhårt. Som man gnuggar typ ögonen ur sig på kvällarna. Sen har jag 2 drycker som jag har älskat den här månaden. Jag har bloggat om de här så att vissa kanske redan vet vad jag ska prata om. Om ni inte läser min blogg så länkar jag den i beskrivningen. Den heter linalbo.se och jag börjar blogga ganska mycket nu så att ni får jättegärna läsa den. Men i alla fall, den första drycken jag gillat kommer från Vitaminwell. Men den här drycken är i alla fall superbra, den innehåller massa vitaminer. Och den är bara supergod, som sagt det här smaken melon om jag inte sa det. Och den innehåller 0 kolhydrater så den här är väldigt bra för dig. Vilket är en bonus för att den smakar ju så himla gott. Men den här är i alla fall supergod, jag rekommenderar den verkligen. Sen rekommenderar jag också Vitaminwells Defense, den är också väldigt väldigt god. Och en till dryck jag gillat är den här från Festis och det är typ en nyhet. Och jag måste bara säga att den här drickan är typ det bästa som har hänt mig. Alltså den är så himla god. Det är 50% less sugar så det är väl bra. Och det här är i smaken raspberry and lemon. Alltså hallon och citron i en dricka är bara... Alltså den smakar så himla fräscht och den är så god och jag älskar den. Prova i alla fall, det är värt att prova. För om ni har lika smak som jag så kommer ni älska den här så himla mycket. Ni kanske inte vet det här om mig men jag är en stor glassälskare. Alltså jag älskar glass så himla mycket. Jag föredrar glass innan godis alla dagar i veckan. Och en glass jag har gillat den här månaden ser ut så här. Det är päron och mjölkchoklad. Nu är den här slut så jag kan tyvärr inte visa er hur den ser ut inuti. Men den är i alla fall supergod. Jag älskar päronglass och sen är det liksom lite chokladspår i vilket gör det ännu godare. Då är det först den här tröjan från Ralph Lauren. Den är verkligen superfin och den här kan man ha till massa olika outfits. Man kan para ihop den med typ en skjorta under eller så kan man bara ha den som den är. Eller så kan man typ ha ett spetslinne under. Man kan liksom matcha den här till så mycket olika plagg. Så den är väldigt bra på det sättet att man kan ha den till massa olika grejer liksom. Anledningen till att jag inte liksom håller upp den så är det för att min kamera typ så här fokuserar fel om jag håller upp den. Så jag får typ göra så här. Ser ni? Men jag sätter in ett klipp när jag har den på mig så att ni får se. Men den här tröjan är i alla fall superfin och superfräsch. Ett till plagg som jag har älskat är min jacka från ett märke som jag inte kan uttala. Jag tror det uttalas typ Babour. Babour, jag har ingen aning. Men den här jackan har jag i alla fall använt typ varje dag den här månaden.
jag tycker den är supersnygg och super stylish och bara väldigt snygg. Det var mina aprilfavoriter. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Ni får se jättebra så hörs vi i nästa video. Hejdå!